I C-uppgiften så ska jag faktorisera ut en 3. Tittar jag på siffrorna här, 6, det är ju detsamma som 3 multiplicerat med 2. Så siffran 6 går att skriva som faktorerna 3 och 2 här. Och 15 går att skriva som faktorn 3 multiplicerat med 5. Så flyttar jag ut en faktor 3 från båda de här termerna så får jag 3 parentes. Faktorn 2 kvar här och faktorn x i kvadrat kvar där. Adderat med faktorn 5 där. Så där har vi faktoriseringen i C-uppgiften.